och de anslutande. Det är det efter att vi har hållit fast vid frälsargranskning i 155 år. Ja. För jag har tittat på frälsargranskning och jag har läst mycket av förlagens böcker och funnit att ni har med andra pärlorna. Tystnadspärlorna är ju halvdåligt med, för de går inte att trycka. Men det finns mycket mellan bokstäverna. Och hemlighetspärlorna kan man inte vara säker på. Men plötsligt dyker det också någon hemlighet. Nu önskar jag att de kommande 100 åren, eller 155 åren, kännetecknas av att ni trofast håller fast vid frälsargranskning, synlig eller osynlig, och går i Kristi fotspår mot framtiden. Och framförallt ska ni vara tappra och trofasta de första 50 åren, för sen vänder ni. Om 50 år kommer ingen att säga att vi klarar oss själva, vi vet allt. Vi bygger framtidens lyckovärld, den materiella med konsumtion. Man kommer att fråga sig, hur ska det här ut? Hur ska jag få hjälp? Var finns vägen? Och vad är en människa? Och då behöver man fästa kransen. Men vilken pärla kommer att vara viktigast då, förutom gudspärlan? Den finns inte här heller. Nej. Varför satsa på, eller tro på, att vi ska bygga framtiden, det centrum i en egen pärla? Det kan ju vara så. Ni kanske snart samlar styrelsen och ledningen och skaffar en spindoktor. Och spindoktorn berättar om framtiden, vad ni ska satsa på. Och det är en fantastisk föreläsning med alla tekniska hjälpmedel. Som Persenius skulle bli förvånad över. Dessutom luktsensationer. Och budskapet är att kyrkan i Europa kommer att försvinna mer och mer. Det är ingen marknad. Kyrkan är ingen marknad. Vi måste söka en ny marknad. Och så beskriver man den nya marknaden. Vilka lyssnade möjligheter det finns av olika slag. Och genom dessa doftsensationer så är styrelsen och ledningen alldeles förtjusta och väldigt glada. Jag tänker här, det finns nog en framtid för världen. När spindoktorn går ut till taxin så följer en av medarbetarna med. Och medarbetaren har ett känsligt sinne. Och medarbetaren frågar, vad ska vi beställa taxin till? Till Ekenpärlan, säger han. Vad ska du göra i Ekenpärlan? Jo, jag ska stiga upp på Tryggberg. Varför ska du stiga upp på Tryggberg? Jo, det ser man hela världens härlighet. Hur får man hela världens härlighet? Jo, om ni tillber mig, då får ni hela världens härlighet. Och då har hon läst bland annat Gunn i Bibeln. Och så säger hon, ska Herren tala, Satan. Herren i Gud ska du tillbeda, och honom alena ska du tjäna. Och då försvinner spindoktor. Och då samlar styrelsen och ledningen igen och säger, vi ska nog hålla på frälsargranskning. Och försöka vandra i hans fotspår i framtiden. Och då, om ni gör så, då hamnar ni i den här blå pärlan. Det här är världens centrum, bekymmerslösets pärla. Ni hör så tydligt vardagen nog av sin egen fråga. Gör er inga bekymmer. Och så kläds ni av Herrens moder, bekymmerslöshetens blå klädnad. Den som är så tunn att man kan ligga i den och ingen ser att man har den. Och så får ni en bonad samma som vi hade ovanför komoden hemma i köket där vi firade årsdagen. Där det står, min morgondag har jag icke sett. Min gårdag redande är fjärran, och sidag hjälper Herran. Och nu har en strålande framtid. Inga bekymmer. Nästa stora kalas, nästa 100 års
kan ha 200 års kalas. Det blir en härlig fest. Och Gud välsigne er.